Du behöver inte vinna, det är inte det. Det är som bara att få åka köra. Ja, men det är... Jag mår inte så här... Nej, men du är nervös, men det är ingen fara. Ja. Okej. Ja, kom igen nu, Johan! Ja, nej, men då gör vi det här. Kom igen, Johan! Ska vi köra då så vi blir färdiga? Kom igen! Kom igen nu, Johan! Hör du? Eva, jag var inget bra. Kom igen nu, Johan! Kör nu, Johan! Ja. Kom igen nu, älskling! 1, 2, 3, kör! Nu kör vi! Ta in honom. Ta in honom då. Dra upp honom. Kom, Johan. Kan vi få komma fram då? Kom, Johan. Så, kom älskling. Kom. Nu går vi. Så.